Nu sitter vi här med Feministiskt initiativs talesperson. Vem är du? Jag heter Stina Svensson och jag kommer från Göteborg. Hur tycker du att FI utmanar här i Almedalen? Vi utmanar på många punkter, men framför allt så vill jag berätta en sak. Att vi 30 FI-aktivister som är här i Almedalen går på en mängd seminarier. Och vi utmanar genom att resa oss upp, ställa frågor, kritiska frågor till paneler i olika frågor som handlar om arbetsmarknaden, som handlar om försvarspolitik, utbildningspolitik och så vidare. Du är ju ledamot i arbetsmarknadsutskottet. Vilka frågor kommer ni utmana med? Vi kommer framförallt att utmana den svenska självbild att vi har kommit så långt när det gäller jämställdhet. Och framförallt så är det lönediskrimineringsfrågan som är jätteviktig för oss. Vi kommer aldrig att ge oss på den frågan. Vi är det enda parti som har ett konkret förslag att komma till bukt med lönediskrimineringen. Och det är vår jämställdhetsfond som vi har en rapport om som man kan läsa på vår hemsida. Vad händer idag klockan 17, Stina? Ja, det är ju faktiskt lite kul. Vi har ett mingel efter vårt seminarium här på Hamnplan 4 mellan 17 och 19. Massor av folk är här. Vi bjuder på tilltugg och alkoholfri dryck. Så vill ni träffa mig och ställa mer frågor så är ni hjärtligt välkomna idag. Tack så jättemycket.